Tjena, tjena! Micke är igen, spelägare här på Andelskungen för Värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till morgondagens V75 på Färjestad. Jag kommer vara på plats, jag kommer att sitta någonstans i restaurangen tänker jag mig. Så ser ni en Andelskungen-tröja, ja då är det troligtvis jag som kommer gärna fram och köta lite trav om ni har lust. Omgången ser inte helt enkel ut på förhand och det är väl oklart hur banan blir. Färjestad är normalt sett en spetsbana, men om det blir blött och kladdigt, det har kommit en del nederbörd och så kan innerspåret bli en fälla. Och ja, man får nog avvakta och se hur V4-loppen går innan man kan vara helt säker på hur man ska spela. Men vi får ta det för att vi tror att det blir bra bana och valfri balans. Vi börjar V75-1, då är 2640 volt bronsdivisionen. Och en ganska klar favorit i 2 Perfect Dynamite. Jag kan nog köpa det. Fick ju bestämma i tät senast men vek ner sig då. Jag funderade på om det var formtapp. Men min känsla är att man nog hade kunnat vinna det loppet om man hade kört lite annorlunda. Därmed sagt så är det faktiskt lite bättre motorn den här gången. Och den man förlorade mot 9 Global Undecided är ju med i det här loppet också, men från ett betydligt sämre läge. Jag tror ändå att 2 Perfect Dynamite kommer att få komma till ledningen om inte Oskar giskar dit dem med 75 explosiv, men det finns väl hyfsad chans att hålla ut, och om Perfect Dynamite är så bra som näst senast, då vinner han det här ganska enkelt faktiskt. Lite koll på procenten och hur det ser ut på banan, men Perfect Dynamite kan faktiskt vara ett spikförslag trots den svagare insatsen senast. Där bakom så är det spel på 2 hästar, och det är ju 9 Global Undecided då förstås, och sen 3 75 explosiv. Global Undecided var ju väldigt rejäl senast då när man slog av Perfect Dynamite från dödens. Här ska man lyssna in upplägget, jag har inte fått in någonting. Men om man säger att man ska köra passivt härifrån, den här går mycket sämre i ryggar. Den vill ha ledningen eller dödens då. Säger man att det blir ett passivt upplägg, då kan det bli väldigt billigt för 2 i spets. Tredjehandlaren, 75 explosiv, räknas ju också förstås. Vunnit 3 av de 5 senaste, la ju en liten galopp där senast då man ställde sig väldigt fort och tog tät trots galoppen då, och ledde sedan enkelt runt om. Tycker den mötte bättre hästar än det här senast också. Jag är väl lite orolig för spåret och galopprisken. Men man har ju siktat mot det här loppet och då får man väl tro att de vet vad de gör. Men ja, den är nog lite för lite spelad. Jag kan tycka att den borde vara andrahandare istället. Kan mycket väl vara vinnaren i loppet. Där bakom är det ju enbart skrällar, men jag har svårt att se att någon av dem ska duga riktigt. Det finns ju några vi ska varna för. 8 Sir Henry P. Hill med tanke på stallformen. Nu var det årsdebut det senast. Satt ju med rubbet i tredje inne då. Gick väl okej senast, men kommer ju vara mycket bättre den här gången. Sen är ju läget väldigt chansartat förstås. Men han kommer att göra en bra insats. Det är jag övertygad om. Jag tycker också att 5 Mr. Dream Cocktail kan vara värd en liten varning. Den fick överta ett hyggligt gäng senast och vann väldigt enkelt då. Bättre emot nu förstås, men jag tycker distansen känns som en fördel här. Spåret är dock lite halvböket. Och ska man ha ett miljondrag, då är det väl 7 Bobbery i så fall då. Tycker det är en rolig skrällhäst. Satt ju fast bakom en död häst senast och fick ingen lucka. Hade säkert tagit en trioplats i alla fall med lucka då. Jag är lite inne på att jag skulle kunna få vinnarhålet med lite tur faktiskt, och den här är gynnad om banan blir besvärlig, 0,5%, men då ska man gå djupt förstås då, om den ska med på kupongen. Så ja, 2 Perfect Dynamite är känslan, men ja, jag är inte helt övertygad än. V75-2, då är 2140 volt, och nu ska vi se. Favorit just nu är 13 Safo Infeji.
Ja, visst, den kan väl få vara betrodd. Det är klart, det är en av de bästa hästarna i fältet. Men 40 meter på 21,40, det är jobbigt och hon är inte i lika bra form som hon har varit. Mötte ett mindre fält senast, men jag tycker ändå att det var bättre motstånd den gången. Att det bara stod den där gången är ett klart plus. Hon ska förstås räknas, men det är inte toppform och det är inte svårt att få trafikproblem. Så att ja, det är bara en i mängden. Andrahandaren 8 Apnoff tycker jag är ganska kraftigt överspelad. Blir ju det på sin senaste insats då. Står väl ändå hyggligt inne pengamässigt och stallformen är ju bra förstås. Men det här är en fyraåring. Vann visserligen lätt från döden senast, men det var mycket, mycket lättare emot han det den här gången. Och den prestationen är övervärderad tycker jag ändå med tanke på motståndet den här gången. Vann ju ja, nästan hälften av sina pengar förra starten och det är klart att det är väl tufft att be att hon ska bära dem direkt. Där bakom, nu ska vi se. Ja, det är med ungefär jämspelade 10 Novelle Avenue och 5 Lutetia. Om vi börjar med 10 Novelle Avenue. Den här tror jag faktiskt en hel del på. Nu, det är två galopper på de fem senaste, det gillar vi förstås inte. Man satt ju med rubbet i fjärde inne senast och fick aldrig fritt och så mycket sparat till den här starten. Den var ju hårt betrodd och är faktiskt lite bortglömd tycker jag den här gången. Väldigt uppåt ifrån stallet och jag tror att om det här löser sig så är jag inte alls främmande för att Novelle Avenue faktiskt kan vinna. Nu har procenten stuckit iväg lite, det är synd. 12% är väl kanske i överkant vad jag hade velat ha, men jag tror den har en bra chans i det här loppet. Likaså 5 Lutetia. Nu är jag också en fyraåring men står åtminstone på start. Jag tycker det känns som att det var en preparéstyrning senast. Hade man vunnit det loppet så hade man stått på 20 meter tillägg och det känns som att man valde att inte göra det helt enkelt. Gick med gott om krafter över mål då. Och 10% det är också lite i överkant kan jag tycka. Men värd en varning, såg väldigt fin ut senast. Sen är det ju singelprocenter i alla fall. Även om ett Quarter Charm är hyfsat betrodd ska ju kunna spåra länge. Och med tre lopp i kroppen nu så ska det väl bli en bra insats. Fick ju Maxi från ryggledaren senast. Men hade det tufft att säkra tredjeplatsen då. Första Goop 1 plus. Men jag tror att den här måste höja sig en del tidsmässigt för att räcka till. Och känslan är väl att det kanske blir släpp. Och att man ska vinna från ryggledaren då. Där bakom är det ju bara skrällar. Jag tycker ändå att vi har haft många av dem som är vettiga. Men vi har två vi ska nämna. 11 Thornbird förstås. Första Örjan måste ju vara ja, 100 meter bättre i alla fall. Har inte vunnit sedan januari 2018. Det är väl något att ta med sig kanske. Barfota vore ett jätteplus. Det ska man hålla koll på. Har dock haft det lite tufft i lopp med högre prissumma tidigare. Och gick väl kanske inte så jättebra senast heller. Men ja, jag har lite feeling för att det kan vara dags för den här. Likaså 15 Lady of the Lake. Även om det egentligen är för kort distans för den här. Blev ju fyra senast trots galopp. Gick med full fart över mål då. Distansen funkar, tillägget? Ja. Frågan är om man kan gå fort nog. Det är väl mest det. Men till 2% så är Lady of the Lake för lite spelad för hon är riktigt bra och stenhård framför allt. Ja, ett klurigt lopp men 10 Novelle Avenue. Det är min känsla just nu i alla fall. V75 3 då, 2140 Auto och gulddivisionen och omgångens största favorit i 5 On Track Piraten till svettiga 71% och den kommer att vara omgångens största också. Den kommer att sjunka på sträckan. Många kommer att gå på Platon Face här. Jag tycker det är rätt favorit. Joggade undan i tät senast. Har väl en hygglig chans att komma dit.
den här gången också. Det kan vankas svar av två target Kronos. Dock och då blir det dödens. Nu tror jag nog att piraten plockar ner target Kronos, men en sån löpning skulle ju bjuda in 9 Platon Face. Jag tycker att 9 Platon Face är rätt andra handare. Däremot om banan inte blir bra så tror jag att det missgynnar Platon ganska kraftigt. Där bakom är det ju ospelat. Men visst, target Kronos då. Det är väl spetsgaranti. Och om han får bestämma, men måste on track ha en dålig dag, så är det klart att han kan kanske rinna undan. Men det känns långsökt. Och där bakom, ja, då får vi nog kasta pil. I princip, även om kanske 10 Fantasm Soa trots läget och 8 Deep Sea Dream med Goop är intressanta. Ja, någonting sånt. On track, bra chans. För hårt spelad får vi on track till ja, 60, kanske 65%. Så kan jag nog ändå vara beredd att gå på det. Men jag blir inte jätteförvånad om det blir en riktig karamell i det här loppet. Alltså det skulle mycket väl kunna hända. V75-4, då är det 21-40 volt. Nu ska vi se här. Favorit just nu, ja det är kallblod jag förstås. Då är det väl rimligen 3 Ruskan, ja, som är favorit. Jag tycker det kan vara en bra favorit faktiskt. Blev släppt i tät senast, utmanades en bit och man klev undan väldigt enkelt ifrån fältet. Det är lite bättre motstånd den här gången, men står väldigt bra in i loppet också. Jag tror att hon har en bra chans att leda hela vägen faktiskt. Det är tufft att ta 40 meter. Väldigt tufft. Kanske att Ruskan skulle behöva sänka sig tidsmässigt lite grann. Men Torbjörn Jansson är ju en vettig kallbuskusk och ska väl kanske kunna lösa det. Skulle också vara gynnad om banan blev lite jobbig att springa på faktiskt. Andra handaren är 11 Ådne Odin och det kan jag också köpa. Det är ju ett rejält kuskplus med första Goop där. Körde sig till tät senast och höll undan väldigt enkelt. Det var lite enklare mot senast, ska man ha med sig. Den här har klart bäst tider i loppet, klart mest speedy och den kan absolut hinna ikapp de som står på start. Jag tror man kommer långt med favoriten och andra handaren här faktiskt. Det är bakom en del spel på ett Fanny Tabak och det vet jag inte om jag köper. Det var ju galopp senast. Var ju bättre för 2 starter sen då var lätt spel till slut. Men jag tycker att den här har gått. Ja, jag gillar inte när man kommer med 2 galopper i rad. Alltså, då känns det som att det är något som inte stämmer. Stallet är jätteuppåt men nej, den är överspelad för mig. Jag tror det blir rygg på Ruskan och visst, det är klart det kan gå därifrån, men det är alltid chansartat. Också en del spel på 15 Björsfrej. Kan väl kanske hinna kapten ha ganska bra fart i kroppen. Men jag tycker inte att den såg klockren ut i travet senast, så 10% är för mycket. Den vinner inte hela loppet en gång och 10, det kan jag inte tänka mig. Där bakom är det ju bara skrällar. Vi ska plocka fram ett par stycken. Jag kan tycka att 6 Vertigo-knäkten är intressant. Den satt med mycket spas i tredje inne senast och fick en sen lucka och gick med full fart över mål. Den räckte bra i liknande sällskap senast. Kladdig bana är ett plus för den här. Och Uffe Olsson är ju duktig på kallblod förstås. Lite små plus så där. 9 gul i rubin också värd en varning. Kanske mest på stallformen. Även om han var väldigt rejäl i senaste starten. Och jag är lite frågande vart han hamnar någonstans. Men den där är ganska bra. Jag tror att den är ännu lite bättre med 3 lopp i kroppen dessutom. Längst bak, ja det blir väl tufft. Det är ju, jag har nämnt dem vet jag. Det ska vara 10 Sjökången då möjligtvis som jag tycker gjorde ett bra lopp som 2 senast. Den är alldeles för lite spelad. Den är klart underskattad. Mycket, mycket bättre än 2,5%. Någonting sånt. Men känslan är här att 3 Ruskan och 11 Ådne Odin normalt sett gör upp om det här loppet. V75
5. Då är det 3140 meter auto och ett klass 2-försök. Och det här är inte en lätt historia att bena ut. Favorit just nu, det här är ju jämnt spelat och det kan skifta fort. Just nu är det 15 i Afrika. Och det blir nog favoriten till slut ändå. Jag kan köpa det. Står ju väldigt bra in i loppet och spårade runt om senast. Trots att det var bättre motstånd då, tycker jag. Distansen är ett frågetecken här. Men startsnabbheten är ju inte spelar någon roll här. Ja, den öppnar väl hyggligt liksom. Ja, jag tycker den var rejäl senast och jag tror den har vettig chans att komma till ledningen faktiskt. Och då ska det bli jobbigt att slå Tony Afrika. Andra handen, ett Magic Cash. Ja, det är jag väl mer tveksam. Visst, Stall Nurmos går ju fantastiskt bra naturligtvis. Och Örjan är alltid Örjan. Men 19% på en häst som har 3 galopper på de 5 senaste. Det är... Nej, det oroar mig. Det var ju helt överlägsen och enklare än senast. I den starten tävlar mot sig själv. Det är inte riktigt så den här gången. Men det är klart att felfri så duger den här väldigt bra. Kanske Mörjan väljer att inte ladda iväg utan sikta på att gå felfritt. Ta tredje in och hoppas på lucka. Men det är ju chansstartat på en 20% där ändå. Så jag tycker den är för hårt betrodd. 10 testade Cavallo, också betrodd. Den tror jag däremot en hel del på. Den står också bra in i loppet. Och gick väldigt bra till slut senast. Skoglund i bra form. Om det inte strular så är den här långt framme i den här starten också. Detsamma gäller 12 Wilmer Gel som också är betrodd. Det är faktiskt den enda som har startat på distansen förut. Och den vann den gången. Står också bra in i loppet. Men samma där då, samma som ett 3 galopper på de 5 senaste. Felfri duger jättebra och antagligen bland de 3. Men det här med att gå felfritt, det är inte Will Miguels grej alltså. Och det finns det 3 varv på så gör det bort sig också. Ja, den är ju lite för hårt spelad kan jag tycka med den galopprisken. En del spelar också på 2 Dolis UNG. Den mötte ju alldeles för tufft motstånd senast. Och du är ju klart bättre i det här gänget. Men jag tycker det ser kärvt ut tidsmässigt här. Jag tror det blir jobbigt. Jag tycker den är lite väl hårt betrodd till 10%. Det här är ju ett lopp där det kan skrälla. Här kan ju vara en helt klart en idé att ta alla. För det kan bli konstigt kört. Det kommer att bli galopper. Och speciellt om banan är jobbig. Då kan vem som helst vinna. På skrällfronten så ska vi lyfta fram flera stycken faktiskt. Vi börjar med 3. Alice Katzner som kommer med 2 raka. Hade ju visserligen maxklaff då senast och det var enklare gäng. Men avgjorde också på ett väldigt bra sätt. Bra kantboll härifrån en invändig löpning tänker jag mig. Ska eventuellt gå första barfota om banan tillåter. Och tredje inre lucka. Så kommer hon att avsluta väldigt fort. 7 Peaks är värd en varning. Den är säkert bättre efter senaste loppet skulle jag tro. Jag tycker den är ganska vettigt från 6 ytter. Blev lite störd då också men gick med full fart över mål. Däremot så är ju inte det någon riktig vinnartyp. 6% segrar det skrämmer ju ingen. 8 Livy Majesty kanske är bästa skrällen i loppet. Som jag vunnit 3 av de 5 senaste. Stod ju väldigt bra till senast men spårade väldigt enkelt runt om då. Och den banan var inte helt enkel. Och jag tycker det var bättre hästar emot. Läget är vad det är. Men det här är en bra chans om det bara löser sig lite. Den ska också eventuellt gå med jänkarna första gången. Och kanske också första gången barfota runt om. Det är ju 2 väldigt spännande ändringar i så fall på en 3,5%are. Rätt kusk också tycker jag på den dessutom. Det måste vara ett jättebra drag. Den sista vi plockar fram är 9. Andreas Lice. Som också står bra in i loppet. Och Stall Westholm då, som ju går bra. Stor här är ju förstås
ett minustecken. Fick ju gå i döden senast och höll okej ändå tycker jag. Och den här borde vinna lopp snart, men måste nog få det väldigt serverat för att räcka till här. Men 1,5% på ett formstall, det tycker jag nog man kan tänka sig att betala för. Någonting sånt, men det här loppet är... Ja, nej. Här vill jag ha många. V75-6, då är det 2140 Auto och silverdivisionen. Inte så många hästar, men det är bra klass på det här. Favorit just nu är 9 Hopcliff och jag köper det. Har ju varit sämst tvåa när Örjan har kört. Vann ju senast, spurtade väldigt fint och avgjorde knappt men säkert. Det måste ju bli rätt kört naturligtvis då. Det var ju Bergsåker senast, det är lite lättare att hinna fram där. Men jag tycker det är rätt favorit och jag tycker det låter som att det kommer att laddas på flera händer. Så att jag tror att Örjan kommer få en bra löpning. Han kommer att ta rygg på Super Santos som kan öppna ganska bra. Och kommer sitta förhoppningsvis andra ytter men mer troligt tredje ytter. Och det är klart att Håkliff räknas tidigt därifrån. Också en sån häst som att det kan vara värt att kolla hur varifrån man vinner loppen. Ser det ut som att innerspåret är jobbigt, då tror jag faktiskt man kan spika Håkliff. En del spel på 8, Weekend Fun också. Artur är väldigt bra senast, då är nära att vinna då. Första Goop tycker jag är intressant. Men läget, vart hamnar man? Man måste ju chansa framåt. Men Dödens är inte bra. Nu kan det riskera att bli det ändå. Backar man så har man ju i princip gett upp det kan jag tänka. Det är svåra val. Det vill man gärna höra hur man tänker sig. Den ska förstås räknas tidigt med tanke på att den var så pass bra senast. Men ja, lite positionsstrul ska man nog räkna med. Det är inte givet att det löser sig. Också en del spel på ett Rushmore Face och det tycker jag är rätt. Med tanke på att stallet går bra. Frågan är om det går att hålla upp ledningen. Det är väl hyfsad chans på det. Eftersom det ska vara bike för jag tror andra gången. Funkar det bra första gången. Och om han lyckas hålla upp ledningen här utan att det kostar för mycket. Då blir Rushmore Face svår att rå på. Det borde nämligen vara toppform där tycker jag med två lopp i kroppen. Jag tycker den borde vara lite hårdare betrodd. Faktiskt, den har ett bra läge. Hyfsat betrodd är också två Super Santos. Den fortsätter ju att prestera bra på riktotten utan att vinna. Fick ju dra tåget i tredje på senast, drog fram ettan och tvåan. Kommer ju få en bättre löpning den här gången. Jag hoppas att man kastar sig ner i rygg på Adrian och får en lucka sen. Då kanske den där segern äntligen kan komma. Det är ju en av de som kan skrälla i loppet. Om man vill ha lägre procent på vinnare, ja, men 5 Bulljang då, kanske. Visst, det tog loppet på de 5 senaste, men den avslutade faktiskt väldigt bra senast. Och den står dessutom bra inne i det loppet. Och den skulle också gynnas av att banan var jobbig. Och sen då kanske ett lyxkryss i 6 Monofalcon. Den har väldigt bra statistik på Färjestad och den mötte ett bra gäng senast och gjorde det vettigt tycker jag. Den skulle också vara gynnad om banan blev jobbig. Ja, någonting sånt. Men 9 Hawcliffe om banan blir jobbig. Ser banan väldigt fin ut. Rushmore Face. Och sen avslutningen då, V75-7, då är det 2140 Auto och ett klass 1-försök. Det här är också en ganska öppen historia tycker jag. Favorit just nu är ett Marvelous. Med 2 lopp i kroppen och så ska väl formen ändå sitta. Den öppnade bra senast och frontade enkelt då. Och gick ut väldigt bra lopp med tanke på hur man sedan körde. Jag är väl lite rädd att det blev för tufft. Att det sitter i hästen så att säga. Om den har tagit det loppet på ett bra sätt. Då har den en bra chans att spåra runt om. Men det var ett hårt lopp. Ja, det är värt att fundera på i alla fall. Lika klara andrahandare är 6 Ronson Face. Som ju kommer med 3 raka, snabb ut. Nu går väl inte Goops hästar riktigt lika bra. Än i alla fall som de gjorde i fjol.
Men den här lär ju vara vässad nu när det är hemmaplan. Fick ju enkelt ta över tät senast och fick inte sitta i fred. Men höll undan på ett bra sätt och det är klart att den räknas här. Men jag tror inte att det blir någon ledning. Jag tror inte att man orkar snuva Marvelous på, på den. Det finns fler invändigt som dessutom kan öppna. Också en del spel på 10. Sea Atom Jet och 2 Silent Hill 10. Sea Atom Jet tycker jag ska räknas tidigt här. Så han satt ju i princip på fin åkte in till vinst senast med den här. Det är lite bättre emot den här gången. Kanske är lite väl hårt betrodd i 12%. Men det här är en liten vinnartyp det. Är det. Och den kan absolut få, få loppet kört. Den är dock bara 4 år och det är klart att det är ett minus. Den var ensam 4-åring i det här gänget. Men jag tycker att den var bra sist. Och med lite tempo så är det inte alls omöjligt. Sen 2 Silent Hill då. Ja, släppte ju tät efter en bit senast och orkade sen vinna. När luckan kom. Jag tycker det är tuffare mot den här gången. Får väl en bra resa. Men alltså man borde sikta på rygg på Marvelous för att ha en vettig chans. Jag tror inte att den är vinner från dödens. Och jag har svårt att se att den ska komma till ledningen. Och då är Silent Hill sårbar ändå vill jag påstå. Sen då om vi ska ha en singelprocentare. Ja, 3 Expensive River. Den är alldeles för lite spelad. Den kommer med 2 raka. Enkel spets och slut senast. Fick faktiskt en hel del press under det loppet. Men vann ju avstannande. Liknande motstånd den gången. Och 7% är alldeles för lite. Det är för att tränaren ligger lågt. Men jag tyckte att den här gick kanonbra. Jag gillar just om Per Nilsson tycker han är duktig. 7% det måste vara loppets fynd faktiskt. Om vi ska ta någon mer. Ja, nu blir det ju tufft. Men 9 Racing Rib kanske då. Fick ju gå dödens hela vägen senast. Avgjorde ganska säkert. Även om det var enklare gäng då. Och sen formen det förstås. Och att det kan bli eftersom signen till öppnar. Okej i alla fall så kan man sitta vettigt på det. Miljondraget till sista. Det måste ju ändå vara 4 Deepakam. Den tycker ju verkligen inte om att vinna den här hästen. 2 på 42 är ju inga hårda papper. Men den avslutade faktiskt väldigt bra senast. Det var länge sedan jag såg den så bra. Väldigt plusbetonad insats. Och får vi en häst som är ja, säkert under 0,5% i sista avdelningen så kommer det att rensa riktigt bra. Så det var mina tankar det och gillar dem så kan ni röja mig på andelskrogen.se. Ha det bra så hörs vi imorgon eller nästa lördag. Hej då!